Vad bra det går idag. Det här är faktiskt första dagen som Sebbe är tillbaka på jobbet och hans semester är slut. Och jag tycker faktiskt det är jätteskönt för att de här 4 veckorna, det har varit lite jobbigt att inte ha vanliga rutiner. Jag tycker om när det är som vanligt, när jag liksom, när mina dagar får se ut så som de vanligtvis brukar göra. Jag tycker om att vara hemma själv och liksom kunna få gjort de grejerna som jag vill få gjort på en dag. Vilket har varit lite jobbigare när jag bara varit hemma. Nu är det som vanligt igen och jag kan återgå till att vara mer effektiv. Dock ska ju Sebbe ha en vecka semester till. Men det är ju när vi åker till Grekland. Så då, ja, då kommer det inte kännas lika mycket. För då är vi båda iväg och det kommer inte alls vara som vanligt. Men eftersom vi ska åka till Grekland så har jag lite så små saker som jag behöver köpa inför det. Så det tänkte jag att jag ska göra idag. Jag vet bara inte när jag ska åka till affären, för att jag har en läkartid som jag måste gå på 1:00 och jag är lite så här osäker på hur lång tid den kommer ta. Det är en kompletterande utredning och jag vet inte om det liksom går relativt snabbt eller om det tar flera timmar eller vad. Så jag vet inte riktigt när jag är färdig med den. Men min tanke har i alla fall varit att jag ska åka på den. Var där 1:00 och sen när den är färdig att jag åker ut till Väla och köper det jag behöver köpa. Alltså för övrigt, det är så sjukt varmt. Värmen har verkligen kommit tillbaka nu. Och det känns ju ännu mer nu när det liksom har varit typ en hel månad. När det har varit typ 16 grader och regn. Och kroppen har ändå vant sig vid kallare väder och nu bara BOOM! Värme! Jag beställde faktiskt några saker online som typ delvis är till resan också, men också liksom i allmänt bruk. Jag är väldigt noga med att inte försöka köpa saker i onödan. Så min regel för mig själv är att om jag köper något så är det för att det ska replacea något som jag redan har som tagit slut. För att inte konsumera saker i onödan, som sagt. Jag la en beställning på Kicks så jag köpte toner serum för att min toner och serum är alldeles strax slut. Och jag köpte samma som jag alltid använder från Claire's för alltså de är så bra. Jag köpte en ny mascara för jag tror nu ni kan se på mina fransar att jag har typ ingen mascara på fransarna för att den är, alltså den är slut. Det kommer inte ut någon mer produkt och jag så här i någon vecka verkligen så här. Ja, men där är mer i den, men alltså nej, där är fan ingen mascara kvar i den. Jag köpte även en leave-in-produkt till håret för ja, jag har ingenting som fungerar för mitt hår. Därav jättefrissigt, okontrollerat, jättefult hår. Ja, jag hoppas att den här ska vara bra. Jag har hört väldigt mycket bra om den. Jag tänker att om jag får hem paketet, oj, det här var inte så bra. Det är inte lätt att prata med en tandborste i munnen, men när jag, om jag får hem paketet när jag vloggar så kan jag visa upp vad jag köpte. Men ja, skitsamma. Men det beställer jag nu för att det är också så här tråkigt om grejerna tar slut mitt i vår semester när vi är iväg. För då kan jag inte få tag på det överhuvudtaget. Så det jag egentligen är på jakt efter när jag ska till Väla, det var ett bord. Det är en hatt. Alltså jag behöver något form av skydd till ansiktet. Det kommer vara fett mycket sol. Och SPF är inte tillräckligt. Så en hatt. Eventuellt en keps. Alltså keps är inte så bra. För att keps liksom skyddar inte från sidorna. Det blir liksom bara skugga här över. Men solen kan ju fortfarande träffa från sidan. Så keps är inte det bästa skyddet. Utan en stor solhatt är egentligen det bästa. Sen om jag skulle hitta en baddräkt som jag tycker om. Så ska jag köpa det också. För att jag har. Alltså jag har en baddräkt. Men alltså jag hatar den sitter. Och utöver det så har jag liksom bara en bikini. Och det känns lite lite att bara ha en bikini för en hel vecka när vi liksom så här ska bada varje dag.
Om jag liksom så här exempelvis inte hinner alltså tvätta av den och sånt här, så vill jag gärna kunna varva med något annat. Helst skulle jag vilja ha en baddräkt i sånt här material som är typ, alltså det är lite så här typ skrynkligt. Det ser lite ut som sånt här typ skrynkligt papper. Jag tycker det är skitsnyggt. Skulle vilja ha en sån baddräkt. Jag kanske ska köpa en hårinpackning också. För alltså ni vet när man är iväg och badar i saltvatten. Håret blir ju så jävla torrt och slitet. Och alltså jag kommer ju liksom bada varje dag. Och jag kommer doppa mitt hår varje dag i princip. För att jag tycker om att dyka och sånt här. Plus att jag kommer vilja snorkla och liknande. Och då älskar jag att liksom bara så här. Innan man duschar, bara kläta in hårinpackning i hela håret, låta sitta och sen tvätta håret som vanligt liksom och köra balsam eller en till inpackning då. Men att i alla fall ha det där innan, jag tycker det hjälper så himla mycket för att liksom få håret lite mjukare och mer lent. Och även så här att ha med liksom till stranden så att man tar i det håret direkt efter man har badat. Så jag vet inte om jag typ ska gå in på normal och säga om jag kan hitta någonting jag gillar där. I don't think anyone. I don't think anybody does. Trust me. Okay. You're on number one. Jag tycker egentligen inte om alltså så här pizza. Pizza. Alltså sån här pizza, ni vet, hempizza. Jag gillar liksom om man gör pizza hemma själv. Eller så gillar jag liksom italiensk pizza. Men sån här pizza, tycker inte om det så jättemycket. Om det är gott så, ja, det är okej att äta. Men det är inte så att jag bara, åh, jag vill ha pizza en dag. Men Sebbe älskar pizza, det är typ hans favoritmat. Så ibland får man kompromissa liksom. Men alltså så här, vi har verkligen inte hittat någon pizzaställe här i Helsingborg som har alltså varit gott. Vi har ändå testat typ så ett nytt ställe varje gång vi har beställt pizza under de här typ 3 åren vi har bott här. Och alltså det har inte alls varit gott. Det har liksom så här varit alldeles för fettiga pizzor. Eller så har det varit alldeles för salt. Alltså typ alla ställen vi har beställt på har det varit extremt jävla salt. Så vi har liksom inte såhär hittat något ställe. Men igår så tänkte vi att vi skulle fira lite extra så här sista semesterdagen för Sebbe. Så vi beställde på Fedora och så beställde vi från Toga Boys pizzeria. Och den här pizzan var faktiskt jättegod. Om vi beställer mer pizza så tror jag faktiskt att vi kommer välja att beställa där igen för att ja, alltså det var så här, det var goda kanter, den var inte så jättefettig, den var inte överdrivet salt. Det var faktiskt gott, jag kan liksom så här säga att jag tycker den här pizzan är god. Mm, den var till och med så här helt okej dagen efter. Kanterna är typ fortfarande krispiga och sånt här. Jag har lyckats ta mig ut till Väla. Jag var hos läkaren jättelänge. Jag har kollat här inne på Lidex. Nu är jag på underklädesavdelningen. För att jag fastnade lite här på BH för att jag hade egentligen behövt en ny. Men jag ska inte köpa. Men här var bara badkläder på rea. Och det var bara en baddräkt som var väldigt färgglad och inte alls någonting som jag letade efter. Så jag ger upp på Lindex. Ska kanske gå in på Kappahl.
Jag har hittat 4 olika. Och jag är så här jätteosäker på storlek och allting. Och alla är olika för att det har varmt så mycket. Men den här. Sen har vi den här. Vi har den. Och vi har den. Så jag ska bara testa och se vilken jag gillar. Denna här får det bli. Jag tyckte den satt snyggast och den var mest bekväm. Jag hittade de här hattarna på herravdelningen. Och där är typ inte så här någon färg som jag känner att jag egentligen vill ha. Mer än typ kanske den här, för att den typ, jag tror den här passar de flesta av mina outfits. Klockan han blev ganska mycket så Sebbe hade slutat. Så jag kom med honom hem. Jag köpte faktiskt ett par skor på skopunkten. Så här vita sneakers. Jag kände att jag behövde någonting bara så här i allmänhet, men också till semestern. Som ändå liksom är snyggt, men som man ändå kan gå längre bit utan att liksom få ont i fötterna. Yes. Så då. Tjus. Sen så hittade jag ett par shorts som jag har velat ha jättelänge på H&M. Så här linneshorts. Vita. Med så här sår i midjan. De kostade 100 kronor. Så jag kunde inte låta bli. Dock testade jag inte dem. Men de såg ganska stora ut. De var storlek M. Så jag tror de kommer passa. Jag köpte den här hatten. Sött. Och sen till slut så hittade jag en baddräkt som jag tyckte var snygg. Svart. Så här. Och det är lite så här, lite textur i det svarta och typ skurningen var precis som jag ville ha. Nu är allt inköpt till semestern förutom hårinpackning. Jag köpte ingen för jag orkade inte gå in på normal för att det på andra sidan väl och jag orkar inte gå ett varv till. Vi får se om jag orkar handla en annan dag. Här är en jättetrött individ som precis har vaknat nu när vi kom hem. Trött individ nummer 2. Vad är det, Siri? Vad är det? Oh, jättetrött. Oj, du slog i tanden i soffan. Ja. Ja, oh, men du. Det är bra. Jag tänker att jag ska ha dem så här och så typ linne skjorta över. Jag har ju ganska många linneskjortor och sånt. Så blir det perfekt. Då låg en sån i fickan. Perfekt på semestern. Kanske inte svarta trosor under. Inte det snyggaste här i världen. Här har ni min semester outfit. Som jag ska leva i. Alltså det är så sjukt varmt i vår lägenhet så jag kör den här frisyringen just nu och jag tog på mig den här klädningen. För det var lite väl varmt i mina andra kläder. Alltså jag kom på det nu att jag har inte druckit någonting sen jag drack kaffe i morse klockan 8. Och jag är så sjukt jävla törstig så jag ska göra lite soda stream. Alltså det här är tips om ni så vill spara in lite pengar på läsk och heller inte vill köpa nya läskflaskor konstant. Det är Pepsi Max till SodaStream. Alltså den här smakar typ nästan identiskt med vanlig Pepsi Max och det är så mycket smidigare att bara så här blanda hemma. Jag såg en sån här diskussion där det var någon som frågade så här: använder ni ens er SodaStream? Det känns som en sån här jätteonödig sak att ha. Och så var det skitmånga som skrev det att de använder den aldrig. Men alltså, vi använder typ vår SodaStream varje dag. Alltså jag har fått en sån här ick för vatten. Alltså innan jag älskade vanligt
kranvatten hur mycket som helst, var typ det enda jag drack. Men typ för ett år sedan så fick jag en ick för vatten. Och jag kan inte dricka vanligt vatten mer. Jag måste ha någonting i. Och framförallt så måste jag typ ha kolsyra. För att vanligt vatten känns konstigt i halsen. Och jag typ vill spy. Så det är jag verkligen så här. Räddaren i nöden för att jag ska få i mig någon form av vätska på en dag. Shit. Nu kommer kola på hela golvet. Det där är ett exempel på en sån sak som min medicin, ADHD-medicin, hjälper till med något så otroligt mycket. Alltså om det här hade varit jag utan medicin så hade jag... Alltså jag hade på riktigt slått i sönder hela köket. Fått ett riktigt jävla utbrott. Ja, alltså jag hade blivit så jävla arg av att det där hände. Alltså jag har verkligen fått så jävla mycket bättre tålamod. Och jag är liksom så här mycket lugnare. Och en sån här liten grej får liksom inte mig att tappa all jävla kontroll. Alltså... Jag kan inte ens beskriva ilskan som jag liksom så här har känt över att jag typ, ja men bara så här har spilt ut kola på golvet. Det har liksom varit, alltså ja, alltså jag var riktigt så här svinarg och helt jävla galen. Alltså det hjälper verkligen ADHD-medicinen alltså så himla mycket med. Jag liksom bara när det hände, jag bara, jaha, fitta, det var ju dumt. Men sen så torkar jag upp det och så händer ingenting och jag slår inte sönder grejer. Det är faktiskt väldigt skönt att slippa att bli så extremt jävla arg. Jag putsade ju fönsterna lite innan jag stack innan för att jag var väldigt uttråkad. Jag tog dem i vardagsrummet. Jag tog dem här i köket. Så jag tänkte, jag gjorde den här dörren också, vi har en sån här glasdörr in till köket. Den var väldigt så här fettig, jag hade massa fingeravtryck och massa nosavtryck från små katter som har stått och luktat. Så jag tänkte att jag ska ta resten av fönsterna också. Jag använder så här ekotipset, eller vad fan det heter, sån här mirakelmedel. Det funkar bra. Det enda är att det luktar jävligt äckligt för det luktar ättika. Men det sitter liksom inte i, eller jo i den här mikrofiberdukan. Men det sitter liksom inte i på fönsterna. Nu sitter vår lejd fast här. Vi har inte fått en extra på 2 minuter. Kommer hon här? Jag kände verkligen att jag behövde fixa mina naglar lite för de hade blivit så här mycket längre än vad jag vill ha dem. Plus att jag bitit på dem så de var så här jätteojämna. Och sen så kände jag för lite färg så att det ser lite fräschare ut. Jag hade dock behövt fixa mina tånaglar för att jag så här tappat lite av lacket och så här. Så jag hade behövt fixa det men jag orkar inte. Och sen så, alltså vi ska snart åka på semester. Och alltså jag känner att jag vill så här fixa det inför det så att mina tår är fräscha inför semestern för att jag kommer ha typ sandaler varje dag. Alltså är det mat? Nej, det är en finne. Ja, det var ju tur.
Men alltså det känns så sjukt. Alltså vi ska åka på semester. Om 2 veckor typ. Alltså det ändå känns ganska långt borta. Oh, nice. Och vi har bara så, ja men det är lång tid kvar liksom. Det är lång tid. Men nu börjar det verkligen närma sig. Och jag börjar typ bli lite nervös. Vår ditresa kommer att bli lite jobbig. Jag är lite så här, fasar lite inför det. Eftersom så här, tågen och sånt går inte. Och parerar inte med vårt flyg. Så vi behöver liksom åka dit där kvällen innan. Och ja, det blir väl att vi typ dygnar. För jag tror inte att vi kommer lyckas somna på en bänk på Kastrup liksom. Så det är lite så här halvjobbigt. Men vad fan, det får gå. Och sen är jag lite ledsen över att vi ska vara borta från katterna en hel vecka. Jag kommer sakna dem jättemycket. Och vi kommer ju behöva lämna dem lite tidigare. Och vi kommer heller inte kunna hämta dem liksom direkt när vi kommer hem. Så det kommer ju bli lite mer än en vecka. Och det känns jättetråkigt. Jag kommer sakna Selma och Siri jättemycket. Alltså de är så roliga. De gör så mycket roliga saker på en dag. Så det känns så här konstigt att inte ha dem liksom runt omkring sig. Det var precis som idag när jag kom hem. Alltså de har ju inte varit ensamma hemma en endaste dag nu under Sebbes semester. Antingen har jag varit hemma eller så har Sebbe varit hemma. Och idag så var det första dagen som de var ensamma hemma. Och nu när jag kom hem så satte jag mig här på golvet ju för jag skulle filma. Och direkt så kommer båda två och bara lägger sig bredvid mig och vi var nära. Alltså de är verkligen så här. Alltså de visar liksom verkligen så himla mycket kärlek till en. Så det känns tråkigt att vara utan det i en vecka liksom. Alltså jag måste verkligen gå och duscha nu. Men jag har så här skjutit upp på det för att jag orkar verkligen inte. Men jag måste gå och göra det nu för klockan börjar bli lite väl mycket. Det får faktiskt vara allt för dagens vlogg. Jag hoppas ni har tyckt om den. Vi ses i nästa vlogg på min kanal. Hejdå!